Vad är häst på engelska? Jag tror det är horse. Hund då? Tor. Det var nästan rätt. Det var rätt bokstäver, men det rätta var dog. Kan du svara på faktiskt? Actually. Nej, nästan actually. Jaha. Namn. Name. Name. Jaha. Jag är inte så bra på engelska, förlåt, men... Det är bara över. Okej. Mm. Ja, men ska vi träna på de här orden som vi inte kan då? För det var ju de här. Ja. De. För då tränar vi på dem då. Mm. Dog. Actually. Dog. Actually. Actually. Dog. Actually. Dog. Actually.